Anstelza. Jag vill liksom bita igen. Jag bara delar ut lite mer. Mm. Jag backade inte åka. Det ser ut som det är Valder orkar okay. Inte heller längre. Jag är... Fast han tog väldigt fin. Ja. Skulle det? Och vänster. På fredag jobbar jag. På lördag jobbar jag kvällen. Ja. För fredag på dagen kan jag åka. Jag tror jag börjar jobba tre. Du kan väl bara skicka något om jag om ditt. Ja, om du har något. På fredagdagen. Ja. Vad helst egentligen. Men på fredag har jag mest tid. Bara inte på fredag. Då, eller inte ja. Tycker ni inte det är fint eller? Nej, jag fattar inte om det är två bara. Det är inte ens provisoriskt. Nej, jag tror inte det här därför. Jag tror inte det. Men det är fortfarande lite den bortre långsidan är djupare än vad det är här liksom. Ja. Men inte så att jag tycker att det är något stort. Det är bara att du kommer åt så mycket där så blir han lite trångt när han får iväg igen. Ja, visst är det konstigt att det ligger kvar där. Ja, jag tror att vi har ju lagt på lite hela tiden nu. Ja. Och det kom lite för mycket lerblandat just där. Okej. Så att nu beror det nog faktiskt mest på det. Ja. Faktiskt. Och sen la jag på den här långsidan i förrgår. Ja, för den är lite helt den är lite djupare nu. Det slutar ju lite grann ner, men du måste göra så att den rinner ut. Ja. Jävla mycket om man får gräva idag. Mm. Nej, nu drar vi. Ja. Ja, men vi ses imorgon. Ja, det gör vi. Ha det bra. Ja, hej då. Hej då. Hur går det med din lilla kolle nu då? Det går bra. Ja. Eller, så, han är färs i alla fall. Ja. Men han växer jättemycket så han ska få stå nu. Ja. Det blir ingen visning eller? Nej. Han har växt 5 cm tror jag. Så senaste månaden. Så han, oj. Han är inte så kul i kroppen längre. Var det som var fel då tror du? Eller var det här de var? Nej, det var säkert att han hade ingenting. Han hade säkert liksom. Mm. Det var ju några dagar innan där var det storm. Han har sagt rejsat i stället. Ja, aha. Jag vet det. Ja. Han stod i en vecka och jag kom ner bara och sen var det ju borta. Men det var ju något. Ja, ah, okej. Okay. Ah. Men det var ju bra att vi gick över så. Ja, det var det. Det var ju fan. Men då växer han istället.